Uppdrag granskning ikväll om uppgjorda matcher i svensk fotboll. DJ Dahlman. Jag frågar, vad gör du? Jag rapporterar matchen. Du rapporterar matchen? Jajamän. Okej. We've had reports that fairly mid-level matches are being manipulated and that several hundreds of thousands are being won. I don't understand why somebody on the other side of the world would want to bet on a match in Division 1 in Sweden. Med start ikväll kommer vi i två program att ta upp de rykten och misstankar som finns om så kallade läggmatcher inom svensk fotboll. Det vill säga spelare som låter sig mutas och medvetet agera för att det egna laget ska förlora. Det är stora pengar inblandade i vadslagningen inom fotbollen långt ner i serierna. Och det finns också tecken som tyder på att det är internationella kriminella ligor med förgreningar i Sverige som ligger bakom fusket och bedrägeriet inom den största sporten av alla. Det är ungefär likadant för oss i tipslutan som för svenska lagen i tipscupen. God middag och hjärtligt välkomna till Tipsextra. Fotbollen och tipset har länge varit en del av folkhemmet, men någonting har hänt. Fotbollens hela trovärdighet står på spel. De senaste åren har misstankarna om läggmatcher blivit allt fler. Svenska Spel har stängt pågående spel och Svenska Fotbollförbundet har stängt av spelare. Ska spelare satsat upp till 10 000 kronor på matchen den 17 augusti. Polisutredningen är nedlagd, men Fotbollförbundets utredning visar att det rör sig om en så kallad läggmatch. Sista timmen före match spelades det enligt uppgift för 1 miljon euro på en stor seger för Hammarby som vann matchen med 4-0. Läggmatcher har ett ekonomiskt motiv. Kriminella satsar stora pengar på att i förhand veta slutresultatet. Genom att muta eller hota aktiva spelare, genom att erbjuda dem pengar vid förlust eller tappad poäng. Kan vi längre lita på matcherna i Allsvenskan, Superettan eller lägre ner i divisionerna? Eller är fotbollen nu utsatt för en sån dolkstöt att uppgjorda matcher kan bli ett lika stort hot som dopingen är för andra idrotter? För att försöka förstå vad som egentligen händer, om hur matcher kan göras upp, om hur spelare kan köpas, så beger vi oss tillsammans med reporterna Magnus Svenningsson, Vin Örnlunden och Ola Sandstig in i fotbollens okända mörka värld. Det som med takom, om det står i fem år som blir skådaren så är det inte, och så tänker jag så kan jag inte ha så mycket i ner i det. Vad till av år näser med landbars? Skull tjusen. Håmar vlasis band. Imorgon. Varför vill du träffa mig? För att jag är intresserad av att skicka en person. Men jag kan säga att som du vet om svenska lag så det är inga problem. Och så, då träffas vi imorgon klockan 1. Vi har just bokat ett möte med en fotbollsspelare som pekats ut som en som ägnat sig åt att rigga matcher i Sverige. Vi är på väg att ge oss in i en värld som lockar grovt kriminella. Och mycket pengar står på spel. För att kunna avslöja det har vi iscensatt en historia
där vi är utländska affärsmän som vill rigga matcher i Sverige. Så här lockar spelbolagen på en marknad som fullständigt exploderat de senaste åren. Den som vill satsa pengar på en match kan välja och vraka mellan spelbolag över hela världen. I Sverige har vi försökt kontrollera spelmarknaden med lagar och ett statligt spelbolag, Svenska Spel. Men med internet har den statliga kontrollen blivit en illusion. Det gäller att satsa pengar på det som ingen annan tror på, där oddsen är höga och vinsten blir som störst. Yellow card! Tre yellow card! Tre yellow card! Game on! Game on! Så där ja. Nice. Idag spelar du inte bara på hur matchen ska sluta. De stora spelbolagen vill få oss att satsa pengar under tiden matchen spelas, så kallad livebetting. Här spelar du på vem som ska göra nästa mål, eller få nästa hörna, eller gula eller röda kort. Mängden spelvariationer är enorm. Ju mer du vet om vad som ska hända i matchen, desto större är chansen att vinna. Och för den oärlige finns flera möjligheter. Utifrån kan du försöka påverka laget, och är du med på fotbollsplanen kan du styra resultatet. Men hur går det till? Hur kontaktar spelarna? Hur mycket pengar handlar det om? Och var sker vadslagningen? Vi börjar i Landskrona. Misstankar om att spelare påverkat Landskrona Boys matcher har funnits en tid. De senaste tre matcherna har allt spel på klubben varit stoppat. Nu pekar alltså klubben ut två spelare. De har idag anmälts till Svenska fotbollförbundet och klubben har stängt av dem de två återstående matcherna i Superettan. Det är ju naturligtvis de oddsättningarna som är ute som är onormala. Förhoppningarna är inte stora hos Svenska Spel att det ska bli fällande domar. Den erfarenhet vi har av de polisanmälningar vi gjort tidigare är att de läggs ner för att brott kan inte styrkas. Förra året skakades den gamla anrika Superettan-klubben Landskrona Boys av rykten efter att laget förlorat mot Falkenberg med 4-0. Landskrona misstänktes för läggmatch. Flera matcher hade utmärkt sig hos spelbolagen med märkliga oddsrörelser. Och Svenska Spel stoppade allt spel resten av säsongen. Klubben gick själva till polisen och utredningen är ännu inte klar. Men de utpekade spelarna fick inte fortsätta utan tvingades hitta nya lag. En av dem flyttade till Kosovo, Liridon Letsi. Det är till honom vi är på väg. Här i Sverige kan den som vill satsa pengar på matcher långt ner i seriesystemet där matcherna spelas inför en liten publik. Men hur går vadslagningen till när ingen TV sänder matchen? För att kunna satsa pengar på till exempel vem som ska göra nästa mål måste det finnas någon som följer matcherna på plats. Vi har hört att det ska stå folk på läktarna som rapporterar i telefon från svenska fotbollsmatcher. Vi har svårt att förstå att lokala division 2-lag som Lärje Angered eller division 1-lag som Norrby skulle vara intressanta ute i världen. Men redan på den första matchen, när göteborgska förortsklubben Lärje Angered möter Stenungsund i division 2 norra Götaland, ser vi personer som koncentrerat följer matchen och samtidigt pratar i telefon.
Vi försöker att dokumentera utan att avslöja oss. På Bläsebovallen behöver de inte ens betala inträde utan står utanför staketet. Sex mil österut i Borås möter Norrby ÖIS. Nu handlar det om division 1 södra. På en stor arena med mer publik blir det inte lika lätt att upptäcka några rapportörer. Men mitt ibland publiken hittar vi dem. Diskret, fullt fokuserade på matchen, sitter de med telefonen tätt in till munnen. Det är två personer som sitter på varsin sida av läktaren. Vi inser att lokala klubbar är intressanta på spelmarknaden. Att satsa pengar på en match, oavsett division, är inte olagligt. Men för de små klubbarna har rapportörernas närvaro skapat oro. En klubb som har reagerat är ÖIS. På deras hemmaarena, Valhalla IP, är det förbjudet att rapportera utan tillstånd. Ja, vi vill ju slippa de här spelrapportörerna som rapporterar ner, oftast åt i Asien. Men förbudsskyltarna tycks inte hjälpa. Senast vi hade som vi uppmärksammade på, det var den 8 juni när vi mötte Oskarshamn här hemma. Vad hände då? Ja, då var det en kille som rapporterade och han var ju även uppe på våran pressläktare och kopplade in sig på en bestående dator där uppe. Och han var ju inte alls intresserad av att stänga av eller så här, så han blev omhändertagen och bortkörd härifrån. Ni fick koppla in polis då? Ja, polis och ordningsvakt tog bort han härifrån till slut för han blev våldsam i samband med avvisandet. Men du, man kan ju fundera på vad finns det för intresse i Asien för ÖIS? Ja, det kan man ju fråga sig, men de spelar ju tydligen på allt och det, jag vet inte hur stort det här är. Ursäkta, vad gör du? One second. Pratar du svenska? Ja, det gör jag. Ja. Okej, okay, jag kommer från Sveriges Television. Okej. Okay. Jag bara undrar vad du gör här. Jag gör reporting. It's a sports reporting. Okej, okay, for company? Yeah. Efter ett tag börjar vi lära oss vad det är vi ska titta efter. Vi ser många fler rapportörer. Vad är ni på med? Nej, jag frågar, vad gör du? Jag rapporterar matchen. Du rapporterar matchen? Jajamän. Okej. För vem? För ett österrikiskt företag. Har du tillstånd för det? Nej, men det är så vitt jag har förstått så behövs ingen tillstånd heller. Kan vi ta den efter eller pausen eller någonting? Ja, visst. Det stör ganska mycket. På Rimnersvallen i Uddevalla är det match. Oddvold tar emot Kviding. Den ljumma sommarkvällen lockar stor publik. Matchens sista minut fick vi i den 84 minuten när Kvidings 24. Vad gör du? What are you doing? I'm working. You're reporting? Yeah. You're reporting? Yeah. From the match? Yeah. I it's difficult for me to... Aha, okay. I'm sorry. Yes. I'm from Swedish TV. Ah. I work for a company called Sports Data. Sports Data? Yeah. All right. But can I talk later? Yeah, sure. Ah, perfect. I will not disturb you anymore. Thanks very much. Thanks. I'm in big trouble if I miss something. You are? Yeah. Okay, see you later. Okay, no problem. Thanks. I was disturbing you up there? Not really. I can chat a little, but as I say, if I'm a little late with a yellow card, or no, sorry, if I'm a little late with a red card or a goal, I lose money. How much?
Well, sometimes 50%. You can. It's different. I assume it's different from company to company. But with sports data, if you're more than 2 seconds late for a goal, you lose 50% of your money. And I'm only being paid 45 euros to cover the match. So to lose 50% is a lot of money. Yeah. And you earn 45 euros? 45 euros per match. Yeah. And you has to buy the ticket to come here and the ticket to the arena. Han heter Tony Smart och berättar att han arbetar för Sport Data och har tillstånd att rapportera. Han är välkommen på svenska arenor. So the first season I did 60 matches, the second season I did 70 and hopefully 70 or 80 this season too. Okay, so there is more than one match per week? Yeah, this week I've got 6 or 7 every night. Seven. Ah. Do you know who's get your information? I have no idea or interest. I'm not interested in where they send the information. I just want to do the best job I can and that's it really. But there must be a lot of money in the betting company when they earn you to go to a match in Uddevalla. Yes, well, I'm sure there is. Betting companies make millions, of course. I don't, but the information that I send is very important because people will bet on anything. People will bet on who wins the toss of the coin or the amount of corners in the match. So people will bet on anything, but I have no interest in that. I just want to do the best job I can. But what do you think about reporting from local match here in Uddevalla to the whole world? They don't know which team this is. No, you're right. I don't understand why somebody on the other side of the world would want to bet on a match in Division 1 in Sweden. That doesn't make sense to me. I personally don't bet on football. I don't bet on anything. I have no interest in betting. So you're right. I don't understand why someone around the world would want to bet on a Division 1 game in Sweden. I have no idea. Mm. But a lot of people must do it. I assume so. That's why they pay me to come and cover these games. Tony Smart berättar om sitt arbete och förklarar att det är hit till London som hans rapporter från svenska matcher går. Sportradar servar hundratals bolag med fakta från matcher i hela världen. Men här arbetar man också med att varje dag försöka avslöja uppgjorda matcher. När det satsas orimliga summor och oddsen förändras på ett onaturligt sätt är det en signal om att en match kan vara uppgjord. Här har man sett många varianter på hur kriminella gått tillväga för att fixa en match. The goalkeeper certainly is without doubt the most attractive. However, by the same token, the goalkeeper, if he makes a lot of mistakes and has a particularly poor performance, then that also raises the most alarm bells. It's the most obvious. So I'd say any player in a defensive position is attractive. That's not to say other players are not attractive also. So how much can you make on a fixed match? Again, this varies massively depending on the tournament you're playing in, how much money you can bet. Certainly, we've had reports that fairly mid-level matches are being manipulated and that several hundreds of thousands are being won. Several hundred of thousands euros. Just on a single match. On a single match. And this is all coming from the Asian betting markets. Efter mötet i London bestämmer vi oss för att skapa ett scenario, en setup, som vi hoppas ska fungera. Men vi måste vara trovärdiga för att lyckas. Vårt uppdrag är att få veta hur man riggar en match i Sverige. Vi utger oss för att vara affärsmän med ett grekiskt företag som ska finansiera våra affärer. Vi vill ha hjälp med att placera den viktigaste spelaren, en fotbollsmålvakt, i en svensk klubb. Målvakten finns i verkligheten och är från Grekland, men hans identitet får förbli hemlig. En kväll i juni landar vi i Kosovos huvudstad Pristina. Hit har Landskrona-spelaren Liridon Letsi flyttat sedan Landskrona stängde av honom, misstänkt för uppgjorda matcher. Anklagelser som han ihärdigt förnekat. Han har till och med hotat att stämma Landskrona Boys för att ha förstört hans liv.
kam takuar kam kryu, fja në vetmi arsye që çerri e ti. Jo më jam me thosh me taku për 5 minuta punë, po, punë. Do të shtam më në telefon bursë, e kështu për e afër se në telefon i dije. Po për punë unë desha me takua me mdiftu i fije moshën prej skuadër në Suedi, kjo se tje njërë, se unë jam interesu me qu i njërë atje. Ka cila orë nesër me lanë moshë? Shkëllqyshën. Po mërë vlasis banë? Vi bokar ett möte med den förre Landskrona-spelaren. Vi berättar inte att vi är journalister utan affärsmän som vill ha hjälp med att göra affärer i Sverige. Vårt mål är att Liridon Letsi ska berätta för oss hur det går till när matcher görs upp utanför planen. När vet vi en match är på riktigt eller inte? När spelare inte gör sitt bästa utan till och med vill förlora? I Sverige tycks vi helt överrumplade över denna situation. Hade vi tittat utanför våra gränser hade vi förstått hur korruptionen breder ut sig i övriga fotbollsvärlden. This is the real damaging aspect of match fixing, and really this has the potential to have huge long-term impacts on the sports. If a sport or a competition undergoes a lot of problems with match fixing, then the fans will start to lose interest. No one will want to pay to go and see a match if the result is known in advance. So that will result in falling attendances, which will hurt the clubs and the sports financially. This could kind of be a vicious circle. Once football clubs and leagues are struggling with their own finances, this again makes them even more susceptible to match fixing. Kosovo är ett av de länder där uppgjorda matcher är ett känt problem. Jag kan lämna fotbollen bara för att katter muaj. Arsye? Për shkak se ka shumë dallavere dhe pa drejtësi në fotboll këtu në Kosovë. A ke rasti ti vetë si lojtar në një rast të tillë? Po, kam qenë i pranishëm në disa ndeshje që janë trukuar. Han är ung, men har redan tappat lusten för det han älskar allra mest. Det han har att berätta om fotbollen är något som många inte vill tro förekommer. Och det är inget man pratar öppet om. Därför berättar inte vi vem han är. Ekipet që janë në rrezik për të rënë nga liga, nëse ju nevojitet i blejnë lojet edhe si vendas, edhe si musafir që janë. I blejnë nga kush? Nga kundështarët e tyre, me trajner dhe me drejtues klubi, merren vesh dhe... Pra, po thu që edhe vetë trajnerët janë ndjeni të këtyre trokimeve, dallavereve. Po. Ndë një shembull konkret? Po, ka qenë një ndeshje këtu e ekipit ku unë isha pjesë. Ekipit tjetër i nevojitej i fitorja dhe ekipi ku unë ka moshtru e ka shit ndeshjen. Kush jo kërkoj këtë? Kryesia e klubit kundështar. Kanë kërkuar ata, nëse mundimi me u shit lojen dhe me lëshu. Mund të më tregosh pak më shumë? Për shembull, kemi vojtur në një qytet dhe trajneri na ka thënë që djema këtë lojë duhet ta humbasim. Unë nuk kam pranuar dhe as nuk me kanë aktivizuar në lojë as pak. Pra, kur thu që nuk ke pranu, i keni thënë që jo apo si? Po, i kemi thënë unë edhe disa shokë që jo këtë lojë me humbë.
ai nuk na ka aktivizuar, pasi e donte lojën e humbur me çdo kusht. I samma land, till huvudstadens topplag FC Pristina, flyttade den före detta Landskrona-spelaren Liridon Letzi. Det är honom vi kontaktat. Vi vill ta del av hans kunskaper om svensk fotboll och det många misstänker pågår i kulisserna. Här är riktigt elegant. Det är ett jättefint mål av Liridon Letzi. Han var proffs i Landskrona Boys och före det spelade han 2 år i Allsvenskan för Kalmar FF. När Svenska Spel stoppade all vadslagning på Landskrona Boys riktade klubben sina misstankar mot bland annat Liridon Letzi. Han fick inte spela mer den säsongen och trots att han förnekade att han skulle varit med och riggat matcher vill inte Landskrona förnya hans kontrakt. Det fanns inga möjligheter att hitta någon annan svensk klubb att spela i, utan han tvingades lämna Sverige. För att kunna närma oss den forne Landskrona-spelaren utger vi oss för att vara affärsmän med dunkla syften. Nu vill vi rigga matcher i Sverige och vi vill veta om han kan hjälpa oss. Vi har avtalat tid att träffas i centrala Pristina. Vi är utrustade med dold kamera. Bruset från bilarna är högt och Liridon Letzi är till en början lite undrande över vad han ska kunna hjälpa oss med. Han förklarar att det finns en vaksamhet i klubbarna och att det kan bli svårt. Men han vet vilken spelare vi ska satsa på. Vi har själva sett spelbolagens stora intresse för de lägre serierna i Sverige. Och vi inser hur utsatta fotbollsspelarna kan vara. Hur långt ner i serierna finns det intresse för vadslagning? U21-matcher, reservlagsmatcher. Där finns ju nästan ingen publik alls. Och matcherna spelas inte ens på huvudarenan, utan ofta på träningsplanen bredvid. Platserna är många och en del av klubbarna har sett rapportörer, andra inte. Det har jag lagt märke till. Så undrar jag, har ni sett det i Kviding? Har du varit det? Jo, ja. Det har du varit så? Jag känner till problemet. Det här förekommer till och med på våra, om man säger, U21-matcher, alltså reservlagsmatcher långt, långt ner i åldrarna liksom som främst asiater då, som står och rapporterar då, live-rapporterar då. Har ni fått någon förklaring till vad de gör där? Vem de jobbar för? Nej, aldrig. Vi såg några på träningsmatcherna. De satt upp i törner, lite asiatiska killar och en tjej med telefoner. Det. Ja, det stämmer. I denna säsongen?
Absolut. Ja. Däremot så är det, vill man inte, ja, det finns ju viss gräns vad man kan göra som arrangör, men man kan ju iaktta och påpeka, och så får man i värsta fall avvisa personen i fråga från arenan. På en gräsplan intill Landskrona IP följer ett 20-tal personer ungdomslagets match mot Huskvarna. Matchen följs av två ledare från Landskrona, Jörgen Pettersson och Patrik Johansson. Men de tycks inte notera personen som står bredvid dem på gräsvallen. En kille som följer varje steg som tas på planen och som rapporterar via sin mobil. Till och med U21-matcher övervakas och rapporteras. Så är det även när Ljungskiles U21-lag spelar mot Landskrona. Tony Smart och Sport Radar rapporterar från matchen. På Borås Arena möter Elfsborgs U21-lag IFK Norrköping. Här får man inte rapportera utan tillstånd, och om rapportörer upptäcks ska de avvisas från arenan. Men även här finns en rapportör på plats. Det är samma man som vi sett på flera matcher och som vi hört direkt rapportera på mandarin. När han upptäcker oss avbryter han rapporterandet mitt i matchen och lämnar sin sittplats. Pratar du svenska? Nej. What are you doing? You're reporting? No. In several matches. No. Yes, I see you. Udvala. No. Trots att vi hört hur han rapporterar från matcher förnekar han det. Vi lyckas inte få veta vem som tar emot hans rapporter från svenska matcher. Från Borås tar vi oss till Uddevalla där Oddvold har sin hemmaplan. Här har vi flera gånger iakttagit rapportörer. Också ikväll sitter en man på Rimnersvallen. Diskret direkt rapporterar han i mobiltelefonen när det händer något. När matchen är på väg mot 90:e minuten gör han sig beredd att åka hem. Hej. Pratar du svenska? No. You speak English? Yeah. Okay. I'm from Swedish TV. Yeah. What are you doing here? Watching football. Yeah? Yeah. And you are reporting something? Yes. Yes? Yeah. For who? For some company. Okay. Yeah. Is it some gambling company or what? I guess so. Yeah? Yeah. But you're not sure? I'm not sure because I'm only responsible for the reporting, but I don't know which company it is. Okay. Yeah. Han är student i Sverige och berättar öppet om sitt extra knäck. Som andra rapportörer vi träffat älskar han fotboll och ser jobbet som ett nöje. When you're reporting from this match, yeah. You are speaking Mandarin, Chinese. Yeah. So it is a Chinese company you're reporting to? I'm not sure. In fact, maybe it's a Chinese company, maybe it's not. Maybe it's just for some guys responsible. To me, it is a Chinese guy. But what company he is responsible for, I didn't ask about that. It's not important for you? Is it? You don't want to know who you are working for? No. No? No. But how many people in Asia is interested in Swedish football? In the first or second division? Behind this kind of match cannot be forecasted. There are no TV show to show them, so I don't think that they care about the match. They just care about the gambling. Överallt ser vi rapportörer sitta eller stå mitt bland fotbollsfolket. De kommer från internationella företag och spelbolag.
Några vet inte eller vill inte berätta vem de jobbar för. I Sverige, där man tror sig ha reglerat spelmarknaden med lagar och regler, pågår mitt framför ögonen på hela idrottsrörelsen en blomstrande vadslagning som ingen vet omfattningen av. Men bara för att rapportörer är på en match betyder inte det att den är uppgjord i förväg. Men direktrapporter från matchen är en förutsättning för att livespel kan pågå i olika delar av världen. Och livespelet, att kunna satsa pengar i rätt ögonblick, är attraktivt. Både för den vanliga spelaren som söker spänning och för den som försökt påverka vad som händer på planen. Det visar också hur mycket pengar det finns i spelet om fotbollen. Även i de lägre serierna, när rapportörer kan avlönas för att sitta på en gräsvall någonstans i Sverige och rapportera kväll efter kväll. Make this clear. Anyone who is responsible for fixing a match will predominantly target the Asian betting markets, regardless of where the actual match is taking place. This is because of the huge sums which can be bet and the fact that it can be bet anonymously. The risk is less all round if you target the Asian betting markets. But how do the Chinese people learn about Swedish Division 4 football? Good question. But they will be happy to gamble on it. Another important consideration is that a lot of Asia has traditionally had problems with corruption and match fixing in their sport, and a lot of Asian people maybe of the opinion that they cannot trust their own sports anymore, that they may well be manipulated. So that could be another reason why they seek to bet on other sports from countries in Europe and Australia, New Zealand, which they would view as more legitimate, cleaner. Företaget Sportradar övervakar systematiskt spelmarknaden och slå larm när det satsas stora summor på ett onaturligt sätt. Det här tvingar de som ligger bakom uppgjorda matcher att söka andra marknader dit inte övervakningssystemen når. Det blir tydligt när vi träffar Liridon Letzi på gatan i Pristina. Omfanget av kampfixingssaken kan være langt større enn først antatt. To nye fotballspillere, deriblant en fra Asker, pågrepet og siktet for å ha mottatt penger for å tape egne kamper. Nå sporten, og det er sterke reaksjoner blant lagkammeratene til de som er mistenkt på kampfiksing.
Ja, i Asker fotballklubb är de i chock efter att en av deras spelare blev pågrepet i kamokfixingssaken idag. När detta kom upp sånt som det gjorde nu så får vi en lite mitt i fleisen. Vi är inte helt förberett på det och ser att här kan det ha föregått ting under radarn som vi inte har fått med oss. Även norsk fotboll har skakats av misstankar om uppgjorda matcher. Norsk polis utreder en omfattande härva som rör klubbar i norska division 2. När vi träffar Liridon Letsi förstår vi att han också varit i Norge. Då har det inte handlat om att spela fotboll. Han berättar när de träffade tränaren och 5-6 spelare i en klubb som var med och gjorde upp om att det skulle bli fler än 7 mål i en match i norska division 2. När vi står och diskuterar uppgjorda matcher på en gata i Kosovos huvudstad får vi ett överraskande erbjudande. Han säger att han kan tänka sig att ge oss resultat att spela på och att det handlar om klubbar på flera nivåer. Vid vårt möte med Liridon Letsi berättar han ogenerat om sina kontakter i Superettan, men framför allt den högsta ligan i svensk fotboll. Det låter så enkelt hur man kan styra slutresultatet i en match. Men Liridon Letsi berättar också om sin kontakt i Sverige som jobbar vid sidan av planen för att rigga matcher. Vi inser vilken farlig värld fotbollen hamnat i när vi hör Liridon Letsi berätta om fotbollsresultat, pengar och beväpnade medhjälpare. Det är den här världen vi vill placera en köpt fotbollsmålvakt som ska hjälpa oss att rigga matcher. Jag vill inte ha någon.
Den forne Landskrona-spelaren ger ett sympatiskt intryck när vi träffar honom. Han berättar milt och odramatiskt. Samtidigt förstår vi att han är stressad när stora summor satsas och matchresultatet inte blir det man kommit överens om. Vad är det för värld fotbollen hamnat i? Liridon Letzi pratar om insatser på 50 000 euro, alltså närmare en halv miljon kronor. Han pratar detaljerat om kontakter i Superettan och Allsvenskan. Men vilka svenska toppklubbar han säger sig jobba med lyckas vi aldrig få veta. Mötet på gatan i Pristina blir det enda vi får. För oss på läktarna har fotbollen fått en ny dimension. Hur ska vi kunna lita det vi ser på plan? Nästa gång en spelare missar bollen, orsakar en straff eller gör ett självmål, då kan vi inte säkert säga att spelaren bara gjorde ett dåligt jobb. Det kan nämligen vara tvärtom. Det har gått en tid sedan den före detta Landskrona BoIS-spelaren Liridon Letzi mötte vår reporter i Kosovo. Jag ringer upp honom för att få hans kommentar till vad han sa i den dolda inspelningen. Hallå. Hallå. My name is Jan Josefsson. I'm calling from Swedish television. Yes. My colleague met you in Pristina in June. Pretended to be a businessman. And... He want to work with you with match fixing. No, I don't remember. And many people ask me, and I want to talk with him. With, you know, I joke him. No, I don't remember. He was wearing a hidden camera, and we recorded the conversation. No, not true, because I just lie and I just joke with him. It's not true. So you mean you were only joking? Yes, I was 100%. He was with camera. I want to hit him. I want to, you know, because I know he was a spion. Why did you lie to him? You know, I give information to him because I read in the news in Aftonbladet and before, you know, and then with the. This I just give him for a little bit, not little bit information, but just I talk with him. You told us in this recording that you're working with two teams in Sweden in Allsvenskan. I forgot which teams I say. I swear my baby, my swear my life. I forgot which teams I say. I don't know which team I say. I don't know which team I say. I just say some names. Göteborg. I don't know which name I say, because I don't work with. I am not a criminal. Understand? I know myself, and then I never do what Kruna say and what people say. Understand?
Robert Laul, Olof Lund, ni är båda välkända fotbollsjournalister. Ni har sett reportaget och ni har också hört Lady Don Letzis kommentarer. Vad säger ni? Jag blir förtvivlad alltså, som varje gång man stöter på och hör talas om det som sker i fotbollen. Jag har spelat fotboll själv i många år och jag jobbar med det. Det är en förskräcklig bild och jag blir på riktigt liksom ledsen och jag tycker det är hemskt. Jag önskar jag kunde säga att jag var förvånad, jag är inte minst förvånad. Här är ju en enda stor mix av dubbelmoral där ju fotbollen är beroende av spelpengarna och där den svenska staten vill gärna ha spelmonopolets cash och sen lägger man kraften på att jaga spelbolagannonser i kvällstidningar men struntar i det här som vi alla vet finns. Det är dessutom, går man ner i serien, de tjänar inte särskilt bra. Då blir det plötsligt intressant för dem att komma hit och köpa spelare och det, dessutom är det en globalisering som pågår både när det gäller spelare och spelbolag, allting, gränser rivs. Du kan inte lägga det på förbundet att de ska ha koll på asiatiska spelsyndikat. Det måste staten agera och staten struntar i det. Det är ju den bilden man möter när man jobbar med det, att ska man komma åt det på allvar så krävs det ju liksom, det är omfattande polisutredningar för att reda ut sådana här saker. Det märker man ju på hur mycket resurser ni lägger på det här reportaget, vad som krävs liksom för att avslöja det. Det är ju inga enkla saker, men som fotbollsälskare blir man ju fullständigt bedrövad och alltså det är ju sånt hot mot fotbollen, alltså det blir ju en stämpel kring fotbollen som cyklingen haft kring doping och det är fruktansvärt. Ja, det är klart att det är så, men det försvinner ju inte. Det här har ju funnits i alla tider, jag menar det här finns hela tiden. Men du låter lite uppgiven, ungefär som vi ska acceptera det. Ja, men det är ju otroligt att acceptera. Det är ju klart att jag tycker det är jättebra att ni gör det här reportaget. Jag tycker det är jättebra att man agerar, att man faktiskt från vissa klubbar gått till polis, exempelvis Landskrona. Men polisen tar inte det på allvar. Vad är det speciellt i den dåliga inspelningen? Det är de som du reagerar över. Jag reagerar ju extremt mycket på när det nämns att det förekommer i Allsvenskan. Det är för mig inte en överraskande nyhet, men det är väl den liksom första indikationen på att det har nått även så högt upp. Man brukar ju säga att ju mer pengar, ju mindre uppgjorda matcher. Liksom. Och i Allsvenskan finns ändå förhållandevis mycket pengar. Det är inte samma incitament för att låta sig lockas och göra upp matcher, så att det reagerar jag på väldigt starkt. Jag reagerar på att han är så öppen och att han ganska tätt efter är öppen med att han har kontakter i Norge där det ju finns en match som också varit riggad och med spelare med kopplingar just till Landskrona och att det är så här. Och på ett sätt, ja det är klart man ska bli bedrövad, men samtidigt är jag väl för cynisk för att bara inse att ja, det är så här det går till och det är kriminella som ser att här finns mycket pengar att tjäna. Hur ser ni på Svenska Spel och Svenska Fotbollförbundet? Svenska Spel har ju historiskt sett varit otroligt lama i den här frågan. Därför att, och även lite förbundet. Man vill ju inte skita ner idrotten och spelet. Och det är ju en balansgång som får klara det här med att vara liksom kommersiell och vilja att folk ska spela och samtidigt spela lagom. Jag menar, det kan man ju bara skratta åt att spela lagom. Vi vet ju vilka problem spelet medför. Men det går inte riktigt att hantera. Hur ska man då stävja detta? Hur ska man komma till rätta med det? Alltså jag skulle ju någonstans kunna önska att det inte fanns något spel på fotboll. Men hur fan gör du det? Vi kan ju slå vad här om vem av mig och Olof som först tar en kaffe när vi är klara med närintervjun. Alltså, det går ju att spela precis på allt. Men det är klart att det ligger ju i hela sakens natur att ju mer du pumpar på, ju mer reklam, ju mer involverad de blir, ju mer pengar och så vidare, så växer ju det här. Alltså. Kan klubbarna göra något? Jag skulle kunna tänka mig att du tar bort allt spel, men hur fan gör du det liksom? Men rent ideologiskt tar jag gärna väck allting. Jag tror att det är lite utopi att tro att spelet ska försena. Nej, men däremot så handlar det väl om att man från staten och polisens håll satte till någon taskforce eller någonting liksom som är inriktat på det här och jobbar. Jag menar, kommer en kriminell man med ett vapen i bilen så klarar inte en superettanklubb som kanske omsätter 20 miljoner att lösa säkerheten, det måste man ha hjälp med av polisen för.
Leri Don Letzi nämner just detta, att det är en som åker runt här beväpnad till olika klubbar. Och jag är inte förvånad, därför att du kommer ju in, spelvärlden är ju en kriminell värld också i mångt och mycket. Där man ju riggar matcher och påverkar folk och naturligtvis hotar. Han pratar ju själv om stressen. Jag har lagt 50 000 euro på en match och så vågar inte spelaren lägga sig. Det är klart som katten, han kommer gå på den spelaren efteråt och säga att nu måste jag satsa 100 000 på nästan. Nu måste du lägga dig och dessutom fixa några till. Det blir ju tryck. Men det du kan göra är ju också att, jag tror att det är 2 års avstängning idag ifall du är medverkar till att lägga en match. Liksom. Stäng av de människorna som gör det här på livstid. Alltså, bygg på den kultur som ändå finns i grund och botten hos de flesta fotbollsspelare. Att vi vill vinna matchen på ärliga metoder, men alltså, du ska ödelägga hela din fotbollskarriär om du gör upp fotboll. Till sist måste jag ändå fråga, du säger ju att det här har pågått länge, det är en dubbelmoral. Det är en naivitet i Sverige. Varför har sportjournalisterna inte avslöjat detta tidigare då? Alltså jag tänkte att du skulle ställa den frågan, så jag tog med ett helt liksom batteri med alla artiklar vi har skrivit om det genom åren. Det går tillbaka till 2005 liksom, så att jag tycker att vi har försökt det. Men som jag var lite inne på, så har det varit en extrem tystnadskultur, och det är egentligen först nu liksom som fotbollen har, alltså makthavaren av fotbollen har överhuvudtaget gett några kommentarer till det. Alltså det har pågått ett granskningsarbete under lång tid från media. Givetvis, jag är jätteimponerad av ert arbete. Ni har haft de resurserna och kunnat göra det här. Men jag kan inte hålla med dig om att det här är någonting som sportjournalister. Vad fan, jag är fotbollsspelare själv. Det är en hjärtefråga liksom. Det här vill man bli av med. Du har ju naturligtvis rätt att sportjournalister kunde gjort mycket mer än media. Jag tycker det blir så fel när man bakar ihop i sportjournalister. Det är ju glädjande att ni tar av licensstålarna och granskar det här, för det här måste göras och det kan göras ännu mer. Men problemet är att det har funnits en tystnadskultur. Att man har inte vågat berätta, man har inte velat berätta. Det här har ju funnits uppgifter under lång tid. Så länge jag har jobbat har ju de här uppgifterna funnits. Men det finns en rädsla. Om det sen är för att hot eller att man ska förstöra sin karriär eller någonting. Det är otroligt svårt att komma åt. Otroligt svårt att nå journalistiskt. Jag menar, ni har ändå varit nere i Pristina och lagt mycket tid och kraft. Och ni kommer en bra bit på väg, men det finns oerhört mycket kvar att göra. Och där är ju alla vi delaktiga. Tack så mycket båda två för att ni kom. Tack. Nu kan ni gå in och chatta med reporterna som gjorde kvällens reportage. Nästa vecka då fortsätter vi vår granskning av fotbollens mörka sida. Då berättar vi om den stora spelstöten då det satsades stora pengar på att 4 svenska fotbollslag skulle förlora samma helg. Vi känner ju oss att det här har inte gått till enligt principer om fair play. 2013 var året då svensk fotboll skakades av alla rykten och misstankar om läggmatcher. Och i år har larmen fortsatt. När fick ni reda på de här matcherna? Det var samma dag som de spelades på. Och det var många spelare som tog fram sina mobiltelefoner. Och det började tryckas och snackas och alla var fullt igång.